If you like this video, please consider supporting me on Patreon. Link is in the description. And check out my brand new YouTube channel, Addes Gaming Adventures, for more Minecraft fun. Come and join us over there. Känner igen stilen på hissen, en gammal vila tror jag. Matta. Pröva hiss. Dörren sen då. Stäng dörren efter dig själv. Det här är en gammal hiss, så den vill inte fungera om båda dörrarna inte är stängda. Överlast. Nice. Överlast. Okay. Överlast. Vad händer när du får in? Överlast. Jag vägrar att starta då. Ska vi pröva? Ja, prova då. Se vad som händer. Jag vägrar att starta. Det är inte mitt fel, så gör inget mot mig bara. Nej då. Thank you for watching my video. I hope you liked it. If you do, hit the like button and share your thoughts by a comment on my video. Subscribe to my channels and turn on the notification bell to make sure to be notified for the latest content. Also, check out more what I have to show you across my channels and check me out on social media. Follow me on Patreon for some exclusive materials and chats on Discord. And remember, the adventure starts here. See ya later.